I den här uppgiften så planterar Linn 3 stycken frö. Och chansen för att ett frö ska gro är 80%. Och då har jag gjort det här trädiagrammet då. Där jag har att ett frö gror till vänster. Och att ett frö inte gror till höger. Och hur stor är då chansen att alla frön gror? Så det jag ska beräkna är sannolikheten för att 3 stycken frön gror. Sådär. Och att första fröet ska gro, där är sannolikheten 0,8. Och i andra fröet så är sannolikheten 0,8. Och för tredje fröet så är sannolikheten 0,8. Så sannolikheten för att alla 3 frön ska gro blir då 0,8 multiplicerat med 0,8 multiplicerat med 0,8. Så man kan skriva ihop som 0,8 upphöjt till 3. Och 0,8 upphöjt till 3 är detsamma som 0,512. Det vill säga 51,2%. Sedan så i B så ska jag räkna en annan sannolikhet. Och det är att visa att risken att inget frö gror är mindre än 1%. Så jag beräknar då att sannolikheten för att inget frö gror. Och då är det att inte det första fröet ska gro, där är sannolikheten 0,2. Och för det andra fröet att inte det gror så är sannolikheten 0,2. Och för det tredje fröet att inte heller det gror är sannolikheten 0,2. Så sannolikheten för att inget frö gror blir då 0,2 multiplicerat med 0,2 multiplicerat med 0,2. Och det här kan jag skriva som 0,2 upphöjt till 3 och beräkna det. Så blir det 0,008. Och det är ju detsamma som 0,8%. Och i och med det så har jag visat att sannolikheten eller risken att inget frö gror är mindre än 1%.